Rivik mellan cirklarna i närheten av Högberg, Roma och Quenneville i samspel. Nu gäller det. Roma för Rivik! 4-3! 4-3 med 2.57 kvar! Marek Rivik har gjort mål den här säsongen också. Ja, det går sen. Ja, det var Riviks femte skott på mål. Wixell. André. Rakt på Heinemann. Slarik spelar in. Det blir trångt och det är Rivik. Och det är 2-0 Leksand. Marek Rivik utökar för hemmalaget. Och Leksand får en smakstart på mittakten.